照亮。Kommer du ihåg, Maggan, när du ritade pappersdockor i Österbybruk? Jaha. När vi var små, som var små. Vill du rita en för mig? Ja, med fräknet på. Med fräknet? Ja, ja. Oh. Det var ju under kriget. Vi gjorde dockor. Med... Ni var så mycket yngre. Inte särskilt. Jo, särskilt. Men titta här, om du ritar en liten pappersdocka för mig så kommer jag ihåg det för alltid. Va? Jag ger dig en blyertspenna eller en penna, vad är det du föredrar? Du får välja här. Ja, kom här då, så då kan du sitta här. Ja, då kan du göra en pappersdocka. Det vore jätteroligt att få en pappersdocka. När Maggan och hennes kusin Krickri träffas blir det som när man är liten. Man byter grejor med varann. Min pappersdocka mot din solros. Okej. Nej, men du är söt. Du får ta den du vill. Den tar jag, Maja. Jag tar den här. Jag är jätteglad att du tycker om den. Ja, den tycker om den. Jag tar solrosen. Okay. Grazie, tante mille. Grazie. Hur minns du dockorna, Kristina? Hur såg de ut? Dockorna, de är mycket stiliga som kläder. Och sen gjorde Maggan också klänningar, långklänningar, långa klänningar. Och så hattar och så massa saker på bananer. Kommer du ihåg när du spelade Carmen Miranda på teatern? På, när vi var i skolan någonstans. Ja. Och då var du Carmen Miranda. Och då hade du en sån här jättestor hatt med bananer och ananas och allt det där. Herregud. Det var jätteroligt. Ja. Och så varenda gång gjorde en pappersdocka så satt du också på huvudet. Alltså en massa bananer. Men nu blir det lite pappersdocka så. Så får det bara. Du själv gick ju... På Bäckmans? Ja, men det var inte bra. Jag visste ändå att det var inte det. Det var inte det det gällde. Vad gällde det? Teater. Teater, ja. Ursäkta, sköna jungfru. Men får man ta henne på bröstet? Men hur gammal är hon? Elaka människor påstår att jag är 40 år, men jag sannar min ord inte med en 30. Ja, i så fall är vi ju jämngamla. Ja, det var ju skönt. Ja, lika barn leka bäst. Magdalene, den giftaslystna ungmön med nertejpade ögonlock och upptejpad näsa. Där satt hon. Att som här teckna sitt självporträtt är också ett sätt att se sig själv bakom masken och nå fram till rollen. Varför gick du till teatern, sa Ingmar Bergman för 100 år sedan till mig? För jag ville klä ut mig, sa jag. Ja, men det är jättesunt. Ruskigt sunt. Nu tar jag ordan, nu är det slut. Boman! Skjärn! Ma! Ja, majorskan på Ekeby, ja. Thank you.
drömmar du hade som liten tjej. Minns du dem? Drömde du då om en filmstjärnetillvaro? Nej, jag tänkte med samma på att jag skulle göra någonting inom teater. Film var nog lite... Det vet jag inte, men inom teater. Eller någonting sånt, ja, faktiskt. Så tidigt, men det vill jag ju inte säga. Det gör ju alla. Alla barn vill uppträda. Det är naturligt att man klär ut sig och man är någon annan och så vidare. Men det hängde med hela vägen upp genom gymnasiet. Jo, det gjorde det. Men jag tänkte, jag säger inte det till någon, för det är alla vill det samma. Alla ska till teater. Jag hade bestämt mig. Det ska väl komma en dag då vi och kan gifta oss. Ja, det... Och vad det lir så lär vi nopp i stadfolk och vad den enda man och kan leva gött. Nu är det 30-tal och vi tar Roslagsbanan från Östra station till Norrtälje. Stan som fick sina stadsprivilegier av Gustav den andra Adolf. Han behövde vapen till 30-åriga kriget i Tyskland och lät anlägga ett gevärsfaktori här. Byggnaden finns kvar. Idag är den traktens museum. Ja, här är ganska så likt här som tvärsan. Och så har vi rådhuset där borta, det ser likadant ut. En stillsam småstad med sträng klassindelning. Ett spektakulärt men självklart inslag i stadsbilden utgör majorns dotter, Margareta Knutsdotter Krok. Jag var alltid utklädd här i Norrtälje. Jag har kusiner i Stockholm, de skickar valklänningar till mig. Hattar, läppstift. Jag fick en kinesisk dräkt, den gick jag mycket omkring. Det var ingen som brydde sig om det, de tänkte, där kom majorns dotter. Det är väl som det ska vara, även här lite knäpp. Men jag var jämnt utklädd tills jag började skolan, det var förskolan sen. Då fick jag inte gå så där klädd, men jag klädde fort om. Fort, så gick jag här. På stora gatan och till station och... Här fanns doften av den stora världen, den stora scenen. Stockholmståget skulle komma in och då stod man alltid på station. Men då var det inte Stockholmståget, för det var 2-3 vagnar som skulle rulla fram och tillbaka. Och då blev jag intresserad. Det var en filminspelning. Karin Eklund klev av på tåget och klev på tåget och klev av och klev på. Och så var det en kamera och så var det en massa människor som sprang. Hon var otroligt brun i ansiktet. Så hade de bruna läppar. Kanske skulle vara så då för att fastna eller inte vet jag. Med den påföljde att jag gick hem och tog kakao och blandade ut med puder och pudrade mig så att jag blev riktigt brun i ansiktet. Man kunde kanske vara med på tur, vad vet jag. Och du gick dit? Absolut, inget tal om annat. Det var ju en bit av Hollywood i alla fall. Med barnets oförstörda självbild i behåll ser hon sig som världens centrum. Pappa ler roat bekräftande åt hennes grandiositet. Men mamma rynkar på näsan. Hon tycker flickor ska vara lågmälda och skötsamma. I just got an invitation through the mails. Your presence requested this evening. It's form, top hat, white tie and tails. Det förlovade landet var här innanför. Här var jag en... Ja, jag fattar inte att jag fick för mina föräldrar, men jag var nog här. Ja... Föreställning inte föreställning, jag gick ju inte skolan än, tror jag. Och sen när jag gick i plugget eller så gick jag hit så ofta jag kunde. Då hade det börjat med de stora dansfilmerna med Ginger Rogers och Fred Astaire. Broadway Melody, alla som steppade. Oh,
putting on my top hat, tying up my white tie, brushing off my tails. I'm dooting up my shirt front. Och Garbo, Camelia, damen. Det här var liksom Hollywood-filmerna. Den andra biografen hade de svenska filmerna. Som jag också såg givetvis. Ja, de gör alla dessa människor. Och... Kanske såg hon den här. Där filmhjälten sekunderas av 19-åriga stjärnskottet Anna-Lisa Eriksson. Men jag ska viska till dig. Om du vill ringa till mig, så är det en annan ro. Jag älskar dig. Bibliotek och ICA-affär ligger nu där barndomens magiska station fanns. Men bilder stiger ändå fram. Bilder där hon med barnets sinne för lek övar sig i att vara någon annan, men också sig själv. Ett byte av identiteter och perspektiv. Hon är tuff piratdrottning med livsfarlig chefer vid sin sida på kullarna runt stan. Hon är fallen kvinna som vinglar fram utefter Norrtäljeån. I föräldrarnas bokhylla hade hon hittat Zola och hans Nana, kurtisanen som ruinerar sina offer. Det väcker ju också fantasi att läsa. Nu var det väl inte några... det var så otroligt flickböcksperioden, men man läste mycket. Och även om man bara var en 7, 8, 9 år så uppmuntrades det av lärarinnan i fråga. Hon stack åt oss lite annorlunda litteratur också. Och det kan man ju faktiskt vara tacksam för. Annars var det väldigt mycket Fröken Sprakfågle som var en väldigt kär sak. Ja, Fröken Sprakfågle var i alla varianter. Man skulle ha en Fröken Sprakfågle varje jul. Ja, precis. Och hon var så sprakig och gullig och lustig. Det är när Fröken Sprakfågle så full av... små tricks. Ja, du. Kulla-gulla. Kulla-gulla var inte mitt revir. Hon var för ointressant. Hon var för snäll. Går inte. Tackar vi till Fröken Sprakfågle. Som ju också var en rebell i fickformat. Så gick jag i skola här då de första åren. Mm. Och då var vi bara 7 stycken. Då gick man hos Fröken Palm, som hade var lärarinna, och hon hade skola i sin våning. Fint, tror jag. Och sen kom jag till folkskolan, och då fick jag börja läsa tyska för att vi skulle flytta till Stockholm. Extra alltså, för då hade de hunnit så långt i det okända Stockholm. Och det blev en verklig krock för mig. Det där att komma upp till storstan och inte kunna klä ut sig och inte gå på gatan och inte känna någon. Det var en väldig sväng. Mm. Och du var 11 år? 11 år. Det var en fin skola, som det heter, med fina människor. Som du hamnade i då? Ja. Det var en bra skola, det var påkostat, om jag säger så. Beroende på ekonomiska omständigheter så var jag frielev. Och det var inte särskilt kul. Det vill säga, alla skulle betala terminsavgift och så... Ja, det gjorde man i klassrummet faktiskt. Det är väldigt underligt, men det gjorde man. Ja, inför alla då? Ja, då gick man fram med sina pengar, men Margareta behöver inte gå fram. Ajabaja. Då står du ut. Då står man ut, vet du. Inte bra. Nej. Och då frågar man, varför betalar inte du? Ja, då vill inte mycket att säga, hörru. Då kunde man inte klä ut sig. Nej. Och sådana känsliga år. Mm. Det här börjar likna något. Efter hela den här, vad heter det, vattensträngen eller promenaden hitom. Mm. Där låg alltså båtarna. Så pappas båt låg någonstans mitt i där. Det var så pinsamt när man skulle... starta därifrån. Är det båtplatser fortfarande? Nej, det är det inte. Ja, då skulle man starta och ibland gick inte snurran igång. Och alla gubbarna som hängde över bron som tittade på honom, jag var så berörd av det. Att min pappa inte kunde få någon starta ögonblick. Ja, ja.
Man satt där och guppade och drog och drog. Och då hängde de över den där bron. Barndomens bro, Societetsbron, är flyttad ett stenkast bort. Där ligger huset i alla fall. Det är stort, så kör jag. Det är ganska vackert. Snickarglädje. Det var fattigt men fint, säger Margareta om sitt hem. Här satt hon som en annan Scarlett O'Hara och ritade. Hon var en flitig tekniska och miljön var inspirerande. Nästan som Tara i Borta med vinden. Fröken Sprakfåle fick lämna plats för andra unga kvinnor som hon kunde plocka fram när hon senare som gymnasist illustrerade i veckotidningar. Kolla signaturen nere i vänstra hörnet. Familjen bodde i övervåningen. Pappa arbetade där nere. Det var inte så. Man fick inte hålla på och slösa papper så där väldigt mycket. Utan jag fick toalettpapper om man säger så. Så jag gjorde mindre tavlor. På toalettpapper. Och sen nagade jag fast överallt. Min pappa hade ett otroligt tålamod. Faktiskt. Med dig? Ja. Han sa bara, ja men låt henne leka. Låt henne vara. Nej då, han var hemskt snäll. Härlig pappa. Ja, han var jättegullig. Pappa Knut, som var mycket äldre än sin hustru, hade ordentligt med tid för sin äldsta dotter och var en tillåtande och uppmuntrande man. Min mamma var mer hysterisk. När jag skulle möblera om i våningen och byggde hyddor överallt och så här. Det hade hon...